tappar ett däck. Vi tackar att du tappar ett däck och nu ser ut så här. Ja? Vi tappar ett däck och nu ser ut så här. Men det är ju det. Det är ju därför. Allt under under får du tappa ett däck. Vi kunde ha gått och hämtat ett nytt däck. Eller bäst om hem för att köra dit ett däck. Vi vårdar det här. Nu ska vi ta konsekvenserna på det. Kolla hur det ser ut. Du har fått åt färdig igen. Det var tur att du blev åt färdig här. Vad är det skrek? Men, var det den här bäcken som skrek? Ja, det var bäcken som skrek och här skramlade och gnistade ifrån. Jag kan ju snart hjälpa andas. Alltså det höll däck i alla fall. Ja. Jag tyckte att du väntade ju på att du skulle smälla, ja. Ja, det är fräsch. Jag tänkte att vi inte tar vägen upp här. Nej, det är svårt. Bilarna brukar stå så trångt. Det är det Emil. Vad varmt är det? Varmt däcke? Nej, jag tror inte det är så varmt där, va? För fan, där ofta man kört däcken, alltså det är helt på 240 fram. Ja, det, men det är fräsch. Det är godkänt däcken. Nej, vi har inte kört på någon stor väg. Vi har inte kört någonstans. Jag får fira det bara. Nej, vi tog ju skolleden med och det slutade så här. Det var inte så farligt.